Det är så trevligt med så mycket barn. Jag har ju varit lärarinna ganska länge. Då kan vi släppa iväg nästa grupp. Jag är rädd. Jag är skratt. Hörrni, alltså jag vågar inte säga något, för jag är så jävla rädd, ja. Men... fy fan! Det är så jävla rädd, fan! Jag ramlade i en grop, ja. Jag tror aldrig jag varit så snabb. Jag tror han har det. Nej, men det är inte långt. Är det för jävla skatt på gång? Nej. Jag kan inte skjuta med. Nej!